Om du ska skapa intressanta karaktärer och en intressant handling måste du låta karaktärerna göra som de vill och inte som du vill. Du måste helt enkelt låta karaktärerna bända sig bort ifrån din vilja. Hur ska du då jobba med det här? Det ska du snart få se. Innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! När vi författare skriver romaner, hittar på berättelser, hittar på saker och ting, så skapar vi verklighet. Vi skapar någonting verkligt som andra kommer att använda sig av. Picasso, konstnären, satt på ett café någonstans i Spanien under första världskriget och såg lastbilarna rulla in. Och han sa till en kompis, de där lastbilarna har jag gjort. Och vad betyder det? Jo det betyder att Picasso menar att de där har jag målat, de där har jag konstruerat i målning tidigare och nu har människorna börjat göra dem. Så är det ju med skrivandet. Vi kan alltså också som författare göra saker i vårt skrivande, i våra berättelser som vi inte kan göra i verkligheten. Och det är väldigt bra. Om jag irriterar på någon, då kan jag stoppa in den i min berättelse och få ut min ilska där. Om jag vill åka till New York då behöver jag inte lösa en flygbiljett. Jag kan låta min protagonist åka till New York istället. Det här är någonting som får oss att gå igång kreativt som författare, som konstnärer. Men det har också en baksida. Vi kan inte hela tiden, när vi romanförfattare jobbar med karaktärer, så kan vi inte hela tiden låta dem göra det som vi vill göra. För då kommer vi ta den enkla vägen ut. Vi måste också låta karaktärerna vara lite självständiga. Låta dem bända sig bort ifrån oss. Låta dem göra lite som de vill. För det kommer också vara bra för berättelsen. Det är mycket mer intressant om protagonisten verkar bli ihop med en äventyrlig och intressant person. Men sen helt plötsligt väljer en tråkig och inbunden person. Då funderar vi som författare och läsare, vänta vad händer nu? Och det är precis det vi vill komma åt som författare. Vi vill att karaktärerna ska överraska. Vi vill inte att de ska ta den lätta lösningen hela tiden. Det kan handla om en protagonist som är på en anställningsintervju och ska få ett jobb som är väldigt åtråvärt. Och protagonisten får jobbet, så långt är allting bra. Men här finns det möjlighet att låta protagonisten tacka nej till jobbet. Som författare tänker jag, men vad tusan, det här skulle inte jag gjort i mitt liv. Det kanske inte hade varit bra i mitt liv men det är bra, kanske, för berättelsen att protagonisten är självständig, att protagonisten går egna vägar. Att karaktärerna inte alltid gör som läsaren och författaren vill. För det skapar överraskning. Nu ska du själv få testa det här i en övning. Här har jag skapat en protagonist som är i en situation där en sak förväntas av den här karaktären. Ditt jobb är att gå emot läsarens förväntningar och låta karaktären göra något helt annat. Matthew Weiner, skaparen av Mad Men, han fick många arga mejl under den sista säsongen av Mad Men när han lät Don Draper, huvudpersonen, bli kär i en kvinna som ingen av tittarna tyckte att Don Draper skulle bli kär i. Och det här var precis den psykologin som vi har pratat om i det här klippet. Lycka till med romanen!